Nästa är 51% av 49 större eller mindre än 25. Motivera ditt svar. Det ska vi kolla. Så har vi. Vi ska räkna delen. Det betyder vi ska multiplicera andelen med det hela. Så andelen är ju 51%. Det är också 51 hundradelar. Multiplicera med 49. Så har vi, om vi har 0,51 multiplicera med 49 eller 0,49 multiplicera med 51. Det är ingen betydelse. Så har vi 49, sen är det 51 där. Vi multiplicerar då 4 och sen 5. 24 då. Så ser du att du får 9, 9, 24. Och då har vi 24, 9, 9 genom 100. Så har du 1, 2. Det är ju 24,99. Så 51% av 49 är mindre än 25.